Mitt absolut bästa festivalminne är från förra årets Roskilde. När jag gick omkring där och sålde kaffe. Och folk vaknade och säger, åh, kaffe, precis vad jag behövde. Du räddade just min morgon. Mitt absolut bästa festivalminne, det är förra årets propaganda. När 10 000 personer stod och hoppade samtidigt till Arcade Fire. Och vårt bästa minne är... Var funktionär. Bästa festivalminnet. Har fan inga minnen.